Fairtrades vision är en världshandel med rättvisa villkor, där producenter i utvecklingsländer har möjlighet att skapa sig en trygg och hållbar tillvaro, i vilken de kan utvecklas och bestämma över sin egen framtid. Vem är du? Vad har du för bakgrund och vad är det för projekt du jobbar med? Ja, Johannes Hartvigsson heter jag och jobbar som frivillig samordnare på Fairtrade Sverige. Så jag har hand om alla de ambassadörerna vi har som vi har utbildat, över 3600 faktiskt, sedan millennieskiftet ungefär. Och min uppgift är att kunna engagera dem och motivera dem till att kampanja så mycket för Fairtrade som möjligt. Kan du berätta lite kort vad Fairtrade-projekt går ut på? Ja, Fairtrade är ett sätt för oss som konsumenter att faktiskt kunna säga till om att vi tycker det är viktigt att odlare och anställda får schyssta villkor. Att vi kan faktiskt genom den här internationella märket välja till exempel kaffe eller choklad när vi är ute i butikerna. Och på så sätt då veta att det förekommer till exempel inget barnarbete eller att arbetarna har fått rätt att organisera sig fackligt. Johannes har hand om alla ambassadörer som de har och har utbildat över 3600 sedan millennieskiftet. Hans uppgift är att motivera och engagera dem till att kampanja så mycket som möjligt för Fairtrade. Fairtrade är en oberoende produktmärkning som bidrar till att förbättra arbets- och levnadsvillkor för odlare och anställda i utvecklingsländer. Varför är det så viktigt att driva just sådana frågor? För mig är det viktigt att man ska få samma förutsättningar att leva oavsett om man lever i Sverige eller om man lever i Kenya eller om man lever i Brasilien till exempel. Att man ska ha ett jobb där man har schyssta villkor, att man faktiskt vet att man får betalt för det man gör och att man ska kunna ha möjlighet och rätten att låta sina barn gå i skolan. Kan du konkretisera lite grann just vad är det för sorts produkter? På vilket sätt kan man påverka som vanligt medborgare? Ja, det enklaste är ju faktiskt att välja de här produkterna när man går och handlar. Och det är ju kaffe, bananer är ju de allra största och vanligaste. Men det finns te, socker, honung, rosor, bomull och trä är faktiskt den senaste produkten som kommer här nu. Så att det blir mer och mer. Det hela finansieras på så sätt genom att licenstagarna, till exempel Lövels Lila eller Cloetta, betalar in en licensavgift för att kunna sätta Fairtrade-märket på sina produkter. Och överskottet går tillbaka för att investera i odlarna. Hur pass stora är ni? Finns det i hela världen eller bara i Sverige? Ja, det är faktiskt en internationell organisation. Så vi är då del av Fairtrade International som finns representerat i ungefär 20 olika länder. Där man då kan hitta de här produkterna med den här märkningen. Och sen så har vi idag 827 olika producentorganisationer från länder i både Afrika, Asien och Latinamerika. Hur finansierar ni detta? Ja, det här är ju handel i grund och botten. Så att det finansieras faktiskt genom att licenstagarna, till exempel Lövbergs Lila eller Cloetta, de betalar in en licensavgift för att kunna sätta det här märket på sina produkter. Och det är så vi finansieras och en del av överskottet går sedan vidare till Fairtrade International och då efter tillbaks för att investera i odlarna helt enkelt. Av vilka målgrupp vänder ni er till? Den genomsnittliga konsumenten, helt enkelt. Men hur märker man alltså... Vi är ganska mått i Sverige, men jag hörde att vi ligger ganska dåligt till om man jämför med andra länder. Ja, det finns mycket kvar att arbeta på. Tittar man på siffror vad det gäller att vad man köper i genomsnitt Fairtrade-produkter för per år så ligger vi 7-8 tror jag. Så det finns fortfarande förbättringspotential. Och det är kanske just ute i handeln. När det gäller den offentliga konsumtionen så är vi faktiskt rätt så bra. Men just när det gäller den privata så skulle vi kunna bli bättre. Mm.